Jag har en tjoflöjt. Jag är uppe i Storselet ikväll tillsammans med Johan från Värmland. Vi ska ut och reka lite grann och kolla hur det ser ut och hur det går att vada här över selet. Och se om vi hittar någon vakande fisk. Klockan har hunnit bli snart 11 på kvällen. Det är lite småkallt, men det blåser inte särskilt mycket. Och med lite tur så ska det komma lite puppor nerflytande från strömmen här ovanför oss. Så det blir lite fart på öringarna här i selet. Ja, nu ska vi se då. Det vakar en fin öring där, precis. Hoppas den kan ta Johans fluga här nu. Det vore ju roligt. Åh, oh, nu är han jättenära dig! Ja, han var precis där, där linspetsen, fluglinan landade nu. Då är det två stycken, för då var jag inne med land också. Ja. Ah! Jag trodde den tog flugan, ja. Den är där i alla fall. Nu så, tjusigt! Härligt, Johan! Det är kanon! Det kan inte bli bättre, Värmland regerar! Kolla vilken jäkla lång fisk! Va? Den här måste vara 3 kilo nästan. Den där jäkla getingen sitter kvar. Nu ser du. Oj, vilken firre! Va? Titta! Åh, vad nöjd jag är! Släppa tillbaka den där rackaren. Så där ja, nu är det Johans tur att ta en stor örret. Vad härligt, han har hållit på drillan här nu länge, länge och väl. Så där, grattis! Ja, det där var ju för jävla roligt. Var en tjock? Ja, vi ska ta upp och titta på det. Johan, kan inte du säga öronproppar på ditt hemspråk? Öronproppar. Det är bra, tack. Ja, där skulle man inte vilja ramla i. Vackert är det som tusan. Nej, nu är det dags att börja fiska och jag är jävligt taggad, för här gäller det att slå Uffe. Han är en riktig tävlingsmänniska. Sådär ja, äntligen Uffe. Eller äntligen, det gick ju fort det där. Vilken fin öring du. Hög och fin och grov över ryggen. Ja, det var härligt. Ja, det var jättefin. Kan du vända sidan till lite grann och huvudet som man ser? Ja, det är perfekt. Fin turkos grön fläck på hela jävla åken. Jajamän. Ja, ja, vi säger tack till den där rackaren då. Den här är bara att släppa, han är så pass ja. Big så inga problem att stå på rätt kör. Han förgyllde min islandsresa. Snabbt, snabb drillning, piggfisk. Ja, hur fan vad kul. Gratulerar. Tack! Sådär ja, nu har den gode Uffe dragit på en öring. Det var kul. Oj vad den hoppar plaska. Det var ingen större variant, ser ut som härifrån, men knubbig och fin var den. Nu kommer den så fint. Nu så, där satt den. Det är rena rama vykortet här. Den gode Uffe drillar fisk. Det kan knappast bli bättre än så här. Titta så det ser ut. Kolla himlen. Och siluetten av Uffe och med en islandsöring på. Det här är semester. Och livskvalitet av hög nivå. Det kan man ju lugnt säga. Fan, det är det här man har längtat efter hela vintern. Och nu händer det. Och satan vilket plask. Det var ett rejält plask här precis utanför. Oho. Sådär, nu kanske den börjar bli mogen här snart. Nu är jag uppe på hugget där med hålen.
Så där ja, grattis Uffe. Det var snyggt taget. Ska vi se att oj vilken fin han. De är ju för tjusiga. Ja, jajamän. Det såg för himla härligt. Det såg ut som ett vykort när du stod där och drillade fisk. Ja. Man såg bara siluetten av dig och sen den där jävla himlen där bakom. Mm. Det var roligt. Ja, det var toppen. Fisken hoppar ju lite också. Ja, jag såg det. Det är trevligt. Ja. Ja, ja, okej. Nu är det bara att ska vi ta fikarast nu eller? Det tycker jag. Ja, det tycker jag. Ja, god afton, god afton. Nu är vi här igen, Osman och jag. Det är torsdag kväll och klockan börjar närma sig 10. Osman är på väg att vada den rätta vägen den här gången ut på ön och det går fan så mycket bättre. Han har lite problem med sina knän som är instabila så han tar det väldigt lugnt och det ska han göra också. Ja, vi hoppas vi får en kanonkväll här i poolen. Vädret är ju hyfsat bra. Vi ser fram emot en vindstilla kväll med lite solchanser och att tillbaka här nere där jag tittar nu. Huvudströmmen har vi som går här till vänster och nedanför den så brukar fiskarna parkera lite grann huller om bladder. Ja, vi ska hälsa den gode Osman välkommen. Välkommen Osman! Tackar! Underbart att ha dig här! Det är en ynnest att få fiska med dig! Det är tack detsamma! Vänta ett tag, nu! Okej. Okay. Ja, isländska gudarna. Nu offrar jag till er. Jag respekterar er. Jag föraktar er och jag ska ta hand om era fiskar. Jag ska inte döda någon fiskar, som ni vet det. Så ge mig lite fisk. Jag vet att ni är där någonstans och gömmer er. Alla troll här omkring. Är du klar nu, Osman? Jag hoppas att ni gillar den där fina offret. En Marlboro Gold. Så ja. Och så avslutar vi detta offer med bränna upp den. Tomma hylsan. Men fan vad fint Osman. Det är så där man ska göra. Du är en sann flugfiskare och en glad prick. Det är ingen fart i den. Sådär. Toppen. Tack gudarna. Tack Osman. Jaha, Osmans cigarettoffer verkar ge resultat på en gång. Det är ingen större variant men det är kul att få en sån här bonusöring. Ganska tidigt här innan racet sätter igång. Ja, då är första matfisken fixad. Vi ska grilla lite fisk imorgon och vi sa att vi skulle ta upp den första som är över kilot eller en som är över 2,5 eller 2. Så att vi kan nog ta upp en till likadan som här ikväll. Mr. Bergdogan, du ska ha tack för en trevlig kväll. Tack själv Timon, det har varit en fröjd att fiska med dig. Ja men jag tänkte ju säga att det var en fröjd att fiska med dig. Ja vad trevligt, ja. Då är det båda är nöjda. Ja puss och kram. Puss och kram.